mycket till Alcazar, den mest älskade trion sedan Jönssonligan. Hörrni, varje gång som jag kommer till härliga Göteborg så brukar jag bara gå runt längs avenyn och strosa och insupa atmosfären och sådär. Ja, men det gjorde jag även idag. Men idag så hände något så fruktansvärt tråkigt. Det var verkligen inte alls kul. Vi har ett filmat det här. Ni kan kika. Roligt det där. Så här smutsvatten också som inte går bort. Nej, det där är ju en förstörd klänning. På Stockholms stadsteater så har